Välkomna in i sminklogen. Här är det så mycket kärlek mellan SVT och TV4. Eller hur, Frändel? Det här är bara stormen före kriget. Okej, okay, är det så? Ja. Nej, men Johanna och jag ska ta en boxningsmatch lite senare på stranden. Capoeira style kanske. Ja, det kan det nog bli. Ja. Jag tror att vårt krig kommer att stå i vem som får bästa sminktiderna. För vi delar ju här på precis, vi delar Nathalie. Tillsammans med Nathalie. Hello. Hello. Här är våran brasilianska sminkös. Mm. Grym. Ja. Är hon. Ja, hon är sockersöt och jättemysig. De kan ju det här med skönhet här. Och Johanna, hon ska snart kliva in i sändning. Rapport är det som gäller först och sen så kör ju ni öppningsmatchen. Mm. Och vi sitter i grannstudion bredvid. Men vi ritar helt enkelt stora hjärtan och kallar det love. Så. Ja.